Det har varit alldeles för lite slager hittills i föreställningen. Tycker ni inte det? Jo, det har det varit. Och för att slagerkvoten ska bli fylld så gjorde jag så att jag ringde till Lasse Holm som sitter där borta. Fantastiskt. Lasse Holm är här också. Vilken kväll. Helt otroligt. Det är som jag brukar säga, vi är i Båsta och där är Laholm. Ja, i alla fall. Oj, oj, oj. Nu svänger det. Då ringde jag till Lasse. Och så sa jag det att jag kör alla svenska slagervinnare genom tiderna här. Jag behöver bara en liten stund. Det är 58 låtar. Det klarar bra och snabbt. Jag behöver 6,5 timme. Så har vi stökat över det. Nej, sa Lasse Holm då. Du får 6,5 minut. Sa han. Och då trodde han att jag skulle säga nej. Men jag antog den här utmaningen, förstår ni. Så att nu så ska vi alltså göra så här. Detta är inte alls säkert. Det funkar varannan. Det har inte funkat någon gång än i sommar. Men vi ska försöka. Vi får upp en klocka här. 6,5 minut har vi på oss. Och sjunga 58 stycken. Alla svenska slagervinnare genom tiderna. Så nu blir det slagermaraton. Nu gäller att ni är med här. Och så kör vi nu. Herregud, jag blir trött bara jag tänker på det. Men vi ska försöka lösa detta. Och Emanuel också har vi som spelar piano. Det är helt fantastiskt. Ja. Herregud, inga applåder. Vi har inte klarat det än. Men vi försöker. Okej, Manuel, är du med? Oj, oj, oj. Okej. Alla svenska slag vinner på 6,5 minut. Klara. Färdiga. Gå. Ja, och det börjar alltså 1955, mina damer och herrar, med att Sverige, de var inte med det året. Men sen 1956, förstår ni, då jäklar, då var vi var inte med det året heller. Faktiskt, det kommer gå jävligt fort detta. Men sen börjar det, förstår ni. Lilla stjärnan upp på himmelen, svara mig. Augustin väntar aldrig på en flicka som är kär. Han är ung, han är kung, han är grann och populär. Men alla andra får varann april. När det är sol och vår och man är 17 år, är det så lite man förstår. Kom med mig, sa min. Den är för långsam, vi kör inte med på den. Nej, och året efter var vi inte med. Och sen var det Ingvar Wixell. Jag undrar just vad du gör ikväll. Och sen förstår du, ny gammal vals. Osimma långsamt, var lite hipp, yeah. Hör när jag trummelummar som en dröm. Det börjar verka kärlek bland mig. Ja! Sånt där man ser på tv. Jude min vän, vad tänker du på? Vad tänker du på, Jude min vän? Just det, året efter var vi inte med. Men sen nynna en sång, tralla en trall. Tjo! Vita vitter, glistrande skare. Dina bröst förlåt, nu tittar jag på dig. Precis när jag sjöng, det var inte mina. Dina bröst är som svalor. Och nu tittar jag på dig som häckar. Waterloo, I was defeated, we won the war. Ja! Jenny, Jenny, hej! Jenny, Jenny, hej! Just det, fantastiskt. Lasse Berghagen var det som skrev den här fantastiska låten. Och Lasse är med. Just det, det är alldeles underbart. Underbart att vara här. Och det är underbart att vara så här lång och lealös som jag är i hela kroppen. Jättebra. Lasse, vi håller på att göra ett litet medle här, så vi har inte tid med dig. Underbart, det känns underbart bara så här. Och vara alldeles lång och lealös i hela kroppen. Jättebra, Lasse. Jag får be att du går ut från scenen. Inga problem, jag är så lång och lealös. Nämligen, just det, året efter var vi inte med. Det berodde inte på Lasse Berghagen. Och sen var det Forbes, den sjunger vi inte. Vi kom sist i hela Eurovision, så den sjunger vi inte. Det blev alltid värre framåt natten, för långsam. Men sen, satellit, wow. Just nu vill jag leva, just nu fångar av en dröm. Kan inte ta mig djur, dag efter dag. Jag går på och gång är jag på. Och Carola, den här kan jag. Hurrejs! Ja! Lasse! Diggelo, diggelä, himlen upp. Fan, det ringer. Ni får stänga av. Det är jag. Jag måste svara, jag har betalt abonnemang den här månaden. Men, hallå? Hej älskling, hej. Va? Nej. Nej, jag gör inget speciellt sådär. Nej, bara ute och vandrar i skogen. Du, snabb fråga, jag ringde dig förut. Har du hämtat ut barna på dagis? Jag har inte sett dem på 3 månader. Hela. Det är Kikki Daniels. Du ger mig bra vibrationer. Vill jag inte längre vara med. 4 buck och en Coca-Cola.
inte. Nej. Den sjunger inte, den har aldrig funkat, den låten. Tommy Körberg. Min resa var mot sol, långt bort från alla skitsna dom, där allting är omöjligt. Alla gränser har för evigt suddats ut. Stad i ljus, i ett land du kan... Nej, det är för långsam, den är för långsam, vi kör inte den. Och så har du en dag, den är också för långsam. Och som en vind, den är för långsam. Men sen, Carola! Fångad av en stormvind, natt och dag, här finns bara du och jag. Och det blir som himlen lämnat kvar. Tack så mycket, tack. 1992, imorgon är en annan dag, den är för långsam. Louise, är vi mer än bara vänner? Lite mer drag i den, men vi hinner inte. Stjärnorna, för långsam, se på mig. Och har den är för jävla långsam. Och sen har vi den här, där han nussar, han med den vilda, den är för långsam. Och bara hon älskar mig, den är för dålig. Den kör vi, kärleken är. Och sen, Pirelli, jag ska älska dig i tusen och en natt. Vill ni att jag vänder om när vindarna viskar ditt namn? Lyssna till ditt hjärta som vet vad du känner. Never let it go, never stop to the top. We'll be reaching on the top tonight. Give me your love, give me all of your love. Ont, det gör ont, ont, det gör ont en stund på natten, men inget på dagen. Det var tur, det var en tjej som körde den i original, ska jag säga. In Las Vegas. Oh, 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 you better hold on tight en evighet. En kort sekund, vi måste öka långt bort från allt. Words are like a shake 'em, words are like a shake 'em, shake 'em from the troubles of mind. I was the one like a star, like a hero. Jävla Malena Hellman. This is my life. I'm feeling popular, I'm feeling popular. I get you when I'm popular. Euphoria, never to the end of time. From now on only you and I. It's all because of you. Du skyller mig 500 spänn i Lasse Holm.